Hej! Under hösten nu så kommer vi bjuda in just dig till en regional samling någonstans där du bor. Och till den samlingen så är du välkommen för att vara med och fundera på hur kyrkan som vi tillsammans har byggt ska se ut. Inte bara i framtiden utan också just nu. Vad ska vi prioritera? Vad är det ska vi fokusera på? Det vill vi att vi pratar om tillsammans. På vilket sätt kan kyrkan stötta just din församling? Hur kan vi till exempel hjälpa varandra till ett större ansvarstagande i migrationsfrågor? Hur blir din och min församling gemenskaper som ännu fler människor var med i? Hur kan vi på bästa sätt dra nytta av varandras erfarenheter? Välkommen till Ekumeniakyrkans regionala rådslag. Där bestämmer vi tillsammans vad Ekumeniakyrkan är och ska ägna sig åt. Där får du också träffa många fler människor från just din region. Och där sätter vi tillsammans Ekumeniakyrkans identitet. Just du är viktig. Jag tror att detta kommer bli en riktigt bra och viktig dag. Om du kommer alltså. Så välkommen med.